Stoppsträckan är den sträcka bilen färdas från ögonblicket du upptäckte en fara tills bilen står stilla. Stoppsträckan delas upp i två delar, reaktionssträcka och bromssträcka. För att räkna ut stoppsträckan adderar du reaktionssträckan och bromssträckan. Reaktionssträckan är den sträcka bilen färdas från det att du upptäckt faran tills du börjar bromsa. Det är två faktorer som påverkar reaktionssträckan, reaktionstiden och hastigheten. Vanligtvis har människan en reaktionstid på cirka en sekund, men det finns flera faktorer som påverkar reaktionstiden. Din reaktionstid blir kortare om du är en erfaren förare eller om du är handlingsberedd. Du har som kortast reaktionstid om du är bromsberedd. Att vara bromsberedd innebär att du håller foten över bromspedalen och är beredd på att bromsa. Alkohol, droger och trötthet kan däremot förlänga din reaktionstid. Reaktionssträckan förändras proportionellt mot hastigheten. Med två gånger så hög hastighet blir reaktionssträckan två gånger så lång. Med fyra gånger så hög hastighet blir reaktionssträckan fyra gånger så lång. Att räkna ut den exakta reaktionssträckan kan vara ganska komplicerat. Du behöver därför bara kunna räkna ut den ungefärliga reaktionssträckan. För att räkna ut den ungefärliga reaktionssträckan för en specifik hastighet, stryk nollan i hastigheten och multiplicera sedan med 3. Denna formel räknar med en reaktionstid på en sekund. Nu ska vi gå igenom två räkneexempel. Du kör i 50 km i timmen. Hur lång är din reaktionssträcka? Vi börjar med att stryka nollan i hastigheten och får talet 5. Sen multiplicerar vi 5 med 3 och får svaret 15. Din reaktionssträcka är då cirka 15 meter när du kör i 50 km i timmen. Du kör i 70 km i timmen. Hur lång är din reaktionssträcka? Vi börjar med att stryka nollan i hastigheten och får talet 7. Sen multiplicerar vi 7 med 3 och får svaret 21. Din reaktionssträcka är då cirka 21 meter när du kör i 70 km i timmen. Bromssträckan är den sträckan bilen färdas från det att du har börjat bromsa, tills bilen står stilla. Faktorer som påverkar bromssträckan är väglaget. Det bästa väglaget där bromssträckan är kortast är torr asfalt. Om det däremot är halt väglag, som till exempel is på vägen, blir bromssträckan längre. Däckens grepp. Om däcken är slitna har de sämre grepp och bromssträckan blir längre. Bromsarna. Typ av bromsar och deras skick påverkar bromssträckan. De flesta bilar har så kallade ABS-bromsar, vilket förkortar bromssträckan på de flesta underlag. Vikten. Ju mer last, eller ju mer bilen väger, desto längre blir bromssträckan. Lutningen. Om vägen lutar uppåt blir bromssträckan kortare och vid nedförslutning blir den längre. Hastigheten. Ju högre hastighet du har, desto längre blir bromssträckan. Bromssträckan ökar kvadratiskt mot hastigheten. Med två gånger så hög hastighet blir bromssträckan fyra gånger så lång. Med tre gånger så hög hastighet blir bromssträckan nio gånger så lång. För att räkna ut den ungefärliga bromssträckan. Börja med att stryka nollan från hastigheten. Multiplicera talet med sig själv och multiplicera sedan med 0,4. Denna formel räknar med att det är torr asfalt som underlag och att bilen har bra bromsar och bra däck. Nu ska vi gå igenom två räkneexempel. Du kör i 30 km i timmen. hur lång är din bromssträcka? Vi börjar med att stryka nollan i hastigheten och får talet 3. Sen multiplicerar vi 3 med sig själv och får talet 9. Vi multiplicerar 9 med 0,4 och får svaret 3,6. Din bromssträcka är då 3,6 meter när du kör i 30 km, i timmen. Du kör i 50 km i timmen. Hur lång är din bromssträcka? Vi börjar med att stryka nollan i hastigheten och får talet 5. Sen multiplicerar vi 5 med sig själv och får talet 25. Vi multiplicerar 25 med 0,4 och får svaret 10. Din bromssträcka är då 10 meter när du kör i 50 km i timmen. Ladda ner trafik och appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.